Det är dumt att ge gängbrottsligheten monopol på landets drogförsäljning. Resultatet det blir kriminalitet, våld och dödsskjutningar. Precis som när USA förbjöd spriten för hundra år sedan. Det stämmer visserligen att många kriminella förmodligen skulle ägna sig åt annan kriminalitet om de blir av med drogmarknaden. Men... Till exempel välfärdsbrott, nätbedrägerier, svarta affärer, i kupper och gudet Det är knappast verksamheter där det passar att dra in barn. 12, 13, 14, 15-åringar i hanteringen. Bra, så vi av med det problemet. Sen finns en viktig skillnad mellan droghandel och annan brottslighet. Droghandel, det går ut på att tillhandahålla, en var, att sälja något. Annan brottslighet det handlar mest om att ta saker från andra, att sno grejer. Och det här gör situationen speciell för att, att på drogmarknaden så slåss man alltså om marknadsandelar. Vilket på en illegal marknad leder till gängkrig, sprängningar och dödsskjutningar. Precis som i USA på 1920-talet under spritförbudet. Detta till skillnad från en legal marknad som är reglerad, beskattad och med kvalitetskrav så att användarna vet vad de köper. Men överreglera inte. Det är kontraproduktivt och det misstaget har man gjort på andra, andra håll. Men allt detta det, det känns så uppenbart. Men ändå. Ändå fortsätter politiken att göra samma sak som har misslyckats i årtionden. Och ändå hoppas man på ett annat resultat på något besynnerligt sätt. Detta, detta för att de politiska makthavarna inte kan erkänna att de hade fel.